Och du har ju inte vunnit. Men du har varit ganska nära. Ja, några gånger har jag haft ganska många på 10 placeringar faktiskt. Jag var ju särskilt på 2006, så det var den närmaste. Är det den närmaste? Vad var det som avgjorde? Han slog mig i playoff. Det var, jag skulle ha gjort, jag gjorde bogey på 17 året då, men så. Jag skulle egentligen inte vara där överhuvudtaget, så kom ju egentligen från ingenstans på lördagen. Jag klarade precis på avgränsen. Jag tror det tog mig faktiskt, jag tror det tog mig 32 hål över första birdie den veckan. Och jag kommer ihåg att det kändes helt omöjligt, men så gjorde jag en birdie på slutet, jag klarade precis på avgränsen. Så hade jag 62 eller 63 eller någonting på lördag. Okej. Vad säger du om banan? Har du hunnit spela? Nej, jag har inte spelat än så länge. Jag spelar här 9 hål. Precis när jag öppnade, eller när jag faktiskt innan det var öppet, så spelade vi 9 hål. Jag gjorde en pressgrej för CNN och sådär. Så jag spelade 9 hål. Vad har du hört om detta? Ja, väldigt bra. De hål jag spelade var väldigt, väldigt bra också. Fantastisk kondition. Och sen är ju, om man gillar layout eller någonting, det är mer en personlig konferens. Men det är väldigt, väldigt bra golfbana och vi ska ha otroligt tacksamma. Det är jättebra. Folk som Björn som skottar inte mycket pengar i anläggningar som ökar kvaliteten på svensk golf. 6950 meter som du spelade. Passar det dig? Vi talar med Jobbesson. Okej. Men vad är dina förväntningar på själva turneringen? Vad hoppas du med att spela här hemma? Ja, för det första så ser jag att det är som en ny start för tävlingen. Vi kommer till en anläggning som vi kommer att vara på i många år framöver, vilket är väldigt, väldigt bra. Prispengarna är lite små i år, men att det blir som en ny start som vi kan bygga på. Så det är väldigt, väldigt kul för svensk golf att vara på den här anläggningen. Och förhoppningsvis, även om det inte blir Ryder Cup 2018, så kanske det blir framtiden någon gång. Så det är kul. Apropå det här med framtid och svensk golf, de här turneringarna, stora turneringarna på hemmaplan, brukade alltid komma fram någon ung, okänd och sådär. Har du koll på de unga, okända svenskarna? Nej, absolut inte. Det står där på ranchen och nu har jag varken koll på de nya europeiska spelarna eller de nya svenska spelarna. Det är svårt. Det är så stor omsättning på spelare hela tiden. Man ser några nya då Erik Hallberg dök upp på US Open och lite sådär, men det är så otroligt många bra spelare, så du kan inte hålla koll på allihop. De byts ut hela tiden varje år också, så det är kul för svenska golf. Så du har inget tips om vem vi ska hålla ögonen på? Nej, jag vet inte. Okej. Du ska flytta nu till USA. Hur funkar det egentligen? Kommer du att spela hälften i USA, hälften i Europa, eller hur har du tänkt i framtiden? Ja, egentligen blir det inte så jättestor skillnad till nästa år. Som det är nu så får man bara spela som icke-medlem i USA, för att bara spela 12 tävlingar. Jag släpper inte in det, varför jag. Men när jag nästa år blir medlem så måste jag spela 15, så jag måste spela 30 egentligen. Okay. Så det är egentligen det är enda skillnaden. Men annars så kommer programmet att se ut ungefär likadant. Men blir det en stor skillnad att bo i USA istället för Europa? Jag vet inte, jag har inte gjort det. Får se, men det blir lite skillnad. Blir får fundera lite på hur jag lägger upp programmet. Lite annorlunda, så spelar. Det blir liksom ett gäng tävlingar i Europa som ett gäng tävlingar i USA. Mer än vad som det är nu när jag liksom åker över den här möjligheten. Planera lite. Liksom. Ja. Det blir ganska naturligt att eventuellt spela i Mellanöstern som jag gör nu. Och sen så spelar man i USA. Det är bra att matcha till. Så kommer tillbaka till PGA för att spela mat. Och det är väl inte helt oväntat att det blir ungefär samma spel nästa år. Så vi kan räkna med det här nästa år också. Det är tanken där. Har vi några frågor till Robert? Ja, då var det aircondition där första gången. Vi har en fläkt, men vi har inte fått ensladdar med den. Vi har jättebra fläktar. Ja, kan. Om du spelar bra så hämtar vi dig imorgon och då kommer de att funka imorgon. Ja, ska vi köra utomhus. Ja. Bra idé. Han är redan organiserad, han har aircondition. Ja, det ser jag. Det går fort. Det borde du veta. Okej, förlåt. Jag frågar till Robert. Ja, Robban, du har ju spelat två varje upplaga som ett helt, även när du knappt kunde se. Varför är det så viktigt att ha? Jo, det är väldigt, väldigt kul för mig att spela på hemmaplan. Det blir alltid
extra publiktryck och sådär. Och sen så är det ju kul att vara en del av svensk golf lite mer. Så det är absolut viktigt att spela hemma. Känner du ett ansvar? Jag har inte behövt känna ansvar, för jag känner att det känns naturligt för mig att komma hem och det passar bra i mitt schema. Så jag har alltid varit en av de tävlingarna som jag prickar in tidigt på säsongen. Jag är 156 spelare den här veckan, så det är många som kan vinna. Men det är ganska naturligt att de amerikanerna som är här är väldigt hög. Fast jag spelade faktiskt med Dustin Johnson förra veckan i British Open. Den här banan passar absolut honom. Ricky Fowler är en bra spelare också. Det är många. Fast det är bara kolla som förra året kom Ricardo González vinna för första gången på många år. Så det är ingen mening med för mig att sätta en massa fokus på de andra. Jag har nog hålla reda på min egen golf på mitt eget spel, så håller på söndag och sådana. Vad säger du om killen som vann British Open? Ja, det tog det bra. De flesta vi spelare har hela tiden sett att han, det kommer att hända någonting. Han är otroligt duktig. Han har varit nära och vunnit många, många gånger. Och sen han till slut vann nu i våras, det var i mars då. Så att det skulle komma mer, det var vi har inte varit så förvånade, men att man skulle vilja bli så på 7 kanske var lite att ta i. Det var bättre. Är det positivt att komma från en Bitchoken-serie och komma till en ny tävling, alltså kan ligga med fart eller är det positivt? Det är olika spelare reagerar. Jag kommer ihåg första gången jag vann min första tävling, jag kunde inte spela på 2-3 veckor, jag gick upp som på mål. Och, det är lätt att man gör så. Ja, det blir lätt att påverka så mycket där som händer runt omkring, och det blir mycket runt om den här veckan, det är mycket uppmärksamhet från alla spelare. Samtidigt 2006 så vann jag Deutsche Bank på 2 och var säkert veckan efter, så det går bägge två, men det går lite på hur han som person hanterar den här situationen. Så. Är det något som ni andra toppen på utnyttja på något sätt, eller tänker man på det? Vi har nog med att hålla reda på oss själva, det kan vara det. Tänker inte så man väljer på. Hur tycker du att din egen form är för dagen? Ja, ganska bra. Jag var lite ojämnt i år, men jag spelade bra förra veckan och ja, helt okej i alla fall. Så. Det känns kul att vara här och se fram emot öppet. Du skulle kunna vinna det här, alltså det är så pass bra. Ja, det kan jag göra, absolut. Vad räknar du med att göra sista helgen i september? Det är första veckan i oktober, du frågar efter. både fläkt och slag. Ja, det är inte upp till mig tyvärr. Det är upp till mig delvis, men det är mycket långa att gå med att spela med. Så. Det beror väldigt, väldigt mycket på vad de andra spelarna, om man säger som det ser ut just nu, så Casey, Harrington, Garcia, jag och Henrik utanför. Och så finns det alltid flera, och missar alltid någon, så det är 3 som får plats. Så vi får se, det är Colin som bestämmer, så vi får se vad som händer. Men det finns ju fortfarande chans, det är bara att kolla på en sån som just Housen nu som vann från ingenstans. Och när det är så stora prispengar som det är i de tävlingarna som är nu, så går det väldigt fort. Så det går att göra tryck. Det är ingenting direkt som jag tänker på, utan det är nog att ta en tävling i taget och spela på och så. Lämnar du schemat öppet för möjliga förändringar på det? Det är inte så många tävlingar kvar. Det var 4-5 chanser till. Jag spelar den här veckan. Nästa vecka leder vi på ibland. Så 2 veckor i USA. Sen har ett litet frågetecken till Skottland. Skulle jag få ett samtal från Colin som vill att du spelar i Skottland, så kommer du att tänka över det. Så. Men det är ingenting som jag tänker på så mycket annars. Sådär. Jag tänkte fråga om det är okej med ögat nu, men det är inte att spela. Nej, det märker inte jag. Nej, det är helt enkelt. Du har bara kört en jord för dig, men kan du säga någonting om, kan du jämföra banan med någonting annat? De flesta banor vi spelar i USA tog den på östkusten. Ganska bred bana, ny bana. Förhållandevis mjuka färger och perfekt kondition. Ganska typiskt som en quail hollow i bra kondition eller någonting sånt. Väldigt, väldigt amerikaniserad. Kommer spelas långt, de måste kommer spela boll liksom tvärtom som British Open. Där spelar man golf på marken, här kommer man spela i luften. Så. Otroligt vacker bana också, fantastiskt läge. Alltså. Okej. Jättebra, Robert. Tack. Lycka till.